Jag heter Eva Eriksson, Eva Kristina Eriksson, och bor i Digerberg, norra Värmland. Och nu ska jag berätta lite saker här. Eller rättare sagt, jag och Elika ska sitta och tala om olika saker. Då sätter vi igång. Du mamma, vad är det för grej du har bredvid dig? Jo, det här. Det är en liten pall som kom ifrån Lundberg. En säter. Lundbergs sätra. Där min mormor och morfar ägde en säter där. Och på sommaren så var min mormor där. Och hon hade med sig några kor. Och resten av korna hade hem då. Jan Björby. Och det var på sommaren och gjorde ost och smör. Och korna gick lös i skogen då. Och där var vi och hälsade på. Jag och mamma och pappa. Och jag och bror min Henrik. Vi gick dit. Vi gick rakt östet här. Och sen över älva. Över Ljusna. Och upp i berg. Och det är inte så långt egentligen, men går rakt så här. Och det var vi och hälsade på då. Och då var vi många gånger, men det var en gång så när vi var där så fick jag väl syn på den här palmen. Och den är gjord, den är ett styck det här. Ett styck så. Och så är det 2 ben här. Så den stod där inne i sätra. Och jag tittade på den. Och det är ju fullt folk som var dit. De skrev ner namnen sin eller initialen när jag var där och hälsade på. Här till exempel står det HH 1929. Och det finns mer årtal här. Och så står det namn på en del ställ. Det fitta som graffiti när den gör sina egna tags. Ja, kanske det kan jag säga då, nu för tiden. Och sen ser det 1864. Och den är gammal den här, vet du. Den är 1929 igen. Det var många som var hälst på då. Och denna stolen, när vi skulle gå hem, då sa jag att jag vill ha denna. Och där de kanske nektar till början med, för jag ska ha den med mig, jag går inte hem annars. Jag ska ha den med mig. Så jag fick den till mormor, som jag säger, kallar mormor då, mormor. Så fick jag den och den tog med mig hem. Och den har varit med mig där jag har bott. Så den har varit med mig överallt. Ja, och nu är den här i Digerberg. Ja, tillbaka på det där ska vara. Nästan, ja. Men inte i Lundberg. Nej. Och Lundbergs sätra, den har vi ju på ett fotografi där på väggen. Om du kan lämna kamera dit. Den platsen var det som mormor min var på. Och sen var ju mamma där när hon var ung. Hon var väl inte kanske hon var 17 år. Eller någonting, hon fick 15, 16, 17. När hon var tvungen att gå dit. Alltså för att ta hand om korna och ge mjölk och smör då. Ja, hela sommaren. Ja, jag visste inte riktigt hur länge, men det kanske var fram till i augusti när han eller något. Och där hörde en historia om att hon var ledsen över att hon var tvungen att lämna dagen på sommaren när det skulle fest. Ja. Och sitta där ute i skolan. Precis. Ja, precis en vecka för med sommaren. Så skulle jag gå dit. Och jag sa, men kunde inte jag vänta till efter med sommaren? Nej, så det skulle vara en vecka för med sommaren. Då var hon tvungen att åka dit. Och det var ju inget roligt att sitta där ensam. Det var väl några äldre tanter där då. Som var där, men det var inte, hon ville ju vara hem i Ambjörby och på fest med sådana ungdomar. Men så det gick inte. Så det var. Och så var det så tråkigt ibland så, för de korna som hon hade där, de mjölk så dåligt, för de bästa var kvar hem i Ambjörby. Så de hade det, så det var inte så mycket mjölk och det var inte så mycket te, smör och ost.
Hon kanske har någon bindning med sig eller någonting, det vet jag inte. Men annars var det tråkigt, sa hon. Förstår du. Och så var det en där. Hanna tror jag hon hette. Som bodde i en ansäter intill där. Mamma klagade för att det var så tråkigt det då. Så då sa den här Hanna, ja men vi är något roligt, vi går och plockar bär. Ja, det var det som fanns. Det var det enda som fanns som har roligt. Ja. Ja, Mm. stackars mormor. Ja. Men det var väl ändå Då bara tåg. det, just det. Det, i alla fall på sommaren då. Så var det ju känt överallt runt omkring här att det var sätekuller som de kallade dem då. Som var i sätran runt omkring. Och det visste ju då pappa till exempel att det var sätekuller där vid Lundberg. Så han gick ju dit. Kanske när man med sig första gången, jag vet inte. Gick dit i alla fall och hälsade på. Och det sa som kungen sa, det sa klick. Mellan mamma och andra, förstår jag. Så det var ju bra på så vis. Och det står än idag så står har han rist in initialen sin H.E. står det på ytterdörra på utsidan. H.E. Hilding Eriksson. Så det är kvar det för dörra på den bilden där som ni kan se sen. Mm. Ja. Och sen så vart det dem och så flyttade hit. Och så kom jag och så kom Henrik. Och långt senare så kom Annika. Ja, så var det med den historien. Nu kan du knappt ta ett tag där.